Hejsan hejsan allesammans och välkomna tillbaka till HF Karn med Pontus Nordettet. Idag så har vi då match mot Inter Milan. Men först vill jag bara säga att jag är inte säker på om ni tyckte att kvaliteten var dålig för avsnittet. Men jag upptäckte att jag hade spelat in det på medium kvalitet istället för hög kvalitet. Så jag hoppas att kvaliteten är lite bättre nu i alla fall. För jag märkte det i redigeringen, tyckte det inte var som vanligt, men jag hoppas ändå att det ska ha gått bra. Jag har fått två kommentarer på nya spelare jag borde köpa in i januari. De är tillagda och scoutas nu. Och det är Frans Brorsson i Malmö och Kieran Tierney i Celtic. Tierney som verkar vara en väldigt bra vänsterback. Jag behöver ju fler ytterbackar, för just nu har vi Victor Ljung som kan spela höger och vänsterback, Adam Eriksson som kan spela vänsterback och Langren som kan spela högerback och centralt mittfält. Så lite fler ytterbackar är bara bra. Just nu har vi Emil Kraft och Tierney då. Och sen så har vi många, rätt så många mittbackar här. Två stycken som jag la till. Och Validata är fortfarande, han tillhör önskelistan. Men Rasmus Lindgren tar jag gärna bort. För han, det var bara för att jag behövde en mittback att ha extra. Så det här är försvarsdelen av listan. Sen fortsätter jag ha kvar de här om inte ni ser något annat. Marco Mesa Covedo är bara en spelare jag la till också. Precis som med Medina. Men Medina gjorde en rätt bra match. Men jag tog bort offensiva mittfältet precis här där. Will Grigg har vi lagt till igen. Det är som att han var popular demand egentligen. Och jag ska försöka se om jag kan få in han i januari istället för Simovic. Imad Khalili. Jag valde ju Silva före honom. För de var väldigt lika i statsio. Det var mest för att jag skulle ha en extra backup forward. Så jag funderar på att ta bort honom. Och lägga till fler spelare sen. När vi närmar oss januari igen. Om inte då han är popular demand. Han kommer fortfarande finnas med den här ratingen i januari. Så det är bara att säga till om ni tycker jag borde verkligen signa honom i januari då. Rej Manaj, en spelare jag tittade på bara för att han var till låns på Inter. Hans stats ser helt okej ut ändå. Och han sitter ju på att han ska lånas ut. Och vi scoutar honom för att se hur mycket både han kostar, hans rating och hans lön. Men nu ska inte jag hålla längre. Det är dags för vår öppningsmatch i Champions League-gruppen mot Inter. Linde, Langren, Dagerstål, Papagiannopoulos, Ljung, Malolo, Vede, Svanberg, Chaplin, Ishak och Akam. Om inte de är fortfarande skadade i 3 veckor till. Så förhoppningsvis återvänder Adam Eriksson och Fredrik Hellstrup väldigt snart. Men starten vi precis fick höra är den som kommer spela mot Inter. Nu är den här igen. Champions League. Största matcherna den här säsongen. Match day one. Yeah, Inter Milan mot Helsingborgs IF. Jag ska bara, för jag vissa har gnällt lite om kommentatorerna, så jag ska pröva nu. Och det här är bara för er en match där vi stänger av kommentatorerna helt. Kommentatorerna och arenaspeakern håller jag kvar lite, för de kommer bara typ göra ljud om det någonting händer i matchen. Så nu har vi absolut inga kommentatorer. Det är bara jag. Prövar detta i denna matchen mot Inter. Så vi ser vad ni tycker i kommentarerna sen. Jag kommer bara stänga av dem för denna matchen. Som sagt. Resterande matcher i avsnittet kommer ha kommentatorer. För att jag helt ärligt föredrar det. Gruppen är ju som ni vet Arsenal, Inter och Zenit. Tar vi 3 poäng mot Inter så kan vi ha rätt god chans att ligga topp 2 i alla fall inför nästa möte. Som jag fortfarande inte riktigt, jag vet inte vilka vi möter nästa match, men jag hoppas att det är ett intressant lag, typ Arsenal på bortaplan. Startdelen är Linde, Dagerstål, Langren, Papagiannopoulos, Ljung, Malolo, Vede, Svanberg, Chaplin, Ishak och Akam. Som vanligt. Alltså, ja, det är stor match, det är stor match. Jag hoppas på att vi ska kunna ta 3 poängen. Chaplin dominerar ju sina matcher när han fick spela. Likaväl gjorde Akam när han spelade Champions League. Och även Rosé när han fick spela. Handanovic, Santon, Androli, Murillo och Ansaldi i försvaret. Melo, Medel och Kandreva, Banega och Perisic på mittfältet. Och Icardi som ensam anfallare. Ja. 4-2-3-1 på Inter och 4-3-3 för Helsingborgs IF. Valente Larrazabal, eller vad fan, va? Tror han var spansk domare. However, vi kör på med match.
Ackam direkt ner mot Chaplin. Chaplin börjar sin löpning väldigt snabbt och Medell drar ut den för inkast. Chaplin till Langren. Upp mot Chaplin igen. Chaplin slår in den. Ackam är där och Handanovic räddar. Parisic igen och Parisic igen och Linde snabbt ut. Linde räddar. Linde där och räddar den. Väldigt, väldigt viktigt. Linde där och räddar igen. Papagiannopoulos slår iväg den och Medell plockar ner den väldigt snabbt. Icardi, eller var det Perisic? Nej, det var Icardi, men Linde där och räddar hur som helst. Linde har redan fått göra 3 räddningar i den här matchen. Det har knappt gått 17 minuter känns som. 18 minuter är vi på dock. Perisic och Linde räddar igen. Isak bryter in. Ser Ackham-löpningen. Och så fortsatte inte den löpningen. Handanovic räddar ut den till hörna. Mello tappar den och det gör vi också. Och Icardi är nästan helt fri igen. Men VD där. Lagerstål uppe på iväg till Ishak. Men Ishak är inte där nere på högerytter. Lagerstål. Melo vinner boll. Melo slår vinnare till Banega. Linde. Och Melo nickar in för 1-0 till Inter. Fuck. Linde har räddat typ hur många bollar som helst känns det som. Men Melo trycker dit den efter returen släpps från Banegas skott. Icardi skjuter ett av de svagaste skott jag sett. Ackan måste upp snabbt. Han hinner inte förbi andra roll. Jo, det gör han. Men Santon kommer hem nu. Ja, Inter! Lite skärpning på den va? Och Svanberg nickar dit den och sen så skiter resterande laget i att plocka bollen. Vi ligger underläge med 0-1 mot Inter efter första halvlek. Problempositioner är kanske lite på, alltså Chaplin visar sig inte riktigt i den här matchen. Jag vet inte varför. Så jag drar ner han istället för Svanberg. Och så får Svanberg kliva upp plan och inkliver Rosé. Smarason kliver som vanligt in istället för Ishak, eftersom att jag tycker inte riktigt Ishak har visat sig så mycket heller. Han har spelat mest ute på kanten. Han vill kanske ha Smarason som kan slå inlägg istället. Så Patrice Rosé och Arnold Smarason kliver på plan inför andra halvlek. Och Dagerstål ger bort frispark till Inter. Hur går den in, killar? Murillo nickar ner den till Ansaldi som bara drar den förbi Lindo och han försöker rädda den med benet istället för händerna. Vi ligger under 2-0 mot Inter. Herregud. Malolo kan inte få skottet där heller. Smarason och den går över ribban. Och det gick inte att göra snabbt omspel till Smarason där. Jag försökte bara lura dem genom att passa den till Ackham, men nej. Ackham och det är inspark. De slår korta utsparkar hela tiden. Men vi lyckas aldrig vinna bollen. Ja, 2-0 förlust mot Inter. Jag slår på kommentatorerna. Ni får leva med det helt enkelt. Jag klarar inte det utan. Jag behöver kommentatorerna. Match mot Malmö nu. Vi får köra B-laget. Utsåldt nog eftersom att vårt A-lag är fortfarande lite trött. Och de kanske behövs i kommande matcher. Nästa match är Djurgården också. Och det är cupfinalen. Hur som helst, vi kör matchen nu mot Malmö. Sen så ska vi ha vår första träning där Colin Chaplin ska tränas tillsammans med Patrice Rosé. Då är vi här. Match mot Malmö FF igen på Stade Municipal, a.k.a. Swedbank Arena. Jag förstår inte varför våra supporter står och håller upp vita och ljusvita och blå, eller ljusblå och vita sådana. Men det är trots att det är vår klack.
hur som helst. En match mot Malmö nu. En av de större matcherna i Allsvenskan. Vi är bäst försvarande lag. Endast två insläppta mål i Allsvenskan. Och det är simulerade matcher. Så jag har hållit nollan när jag spelat. Vi måste till att försvara ordentligt och inte släppa in. Minus det faktum i förra matchen mot Inter nu. Där jag är lite besviken på mig själv att jag inte klarade det. Men okej, Andersson, Tinnerholm, ja, Olsson tror jag, och Arnason, Safari, Lewicki, Adu, Kip, Berget, Zubicki och Jeremejeff. Jag tycker det är lite så, för jag föredrar att ha kommentatorerna på i bakgrunden, för då har jag lite ljud i öronen. Så att jag hoppas på att vi ska kunna ta 3 poäng i denna matchen mot Malmö. Ni vet vår startelva. Det är Hampus Nilsson, Ekstrand Hamrén. Det är Bauer och McKay på mittback. Vänsterbacken är Jun. Men det, nej, det är Ashinjote Jönsson, för att han, vi har inga extra vänsterback. Mittfältet är ju tillsammans med Kasumu, Samuel och Bojanic. Anfallet är Simovic, Medina och Smarason. Medina Perez fortsätter sin löpning, går på skott och den går över ribban. Medina Perez. Ashinjote till Medina Perez. Medina Perez in mot boxen. Där har vi Arnason och Samuel. Men ingen av dem vinner boll. Eller Arnason vann boll. Bojanic på skott och den går in. Där är Bojanic 1-0 mot Malmö FF. McKay upp mot Medina Perez. Medina Perez fortsätter boll efter försökt passning. Medina Perez är igenom. Slår den över på andra kanten. Där Smarason är. Vem tror boll? Nej, okej, Smarason hann inte den. Och den passen gick inte fram. Och det är halvlek. Vi leder med 1-0 efter Darren Bojanic dunderskott. Vilket var fantastiskt vackert. Det är jävligt bra gjort. Jag tror Petter upp Smarason på offensiven där. Och sen så drar vi in Chaplin. Återigen, så får han spela högrytter. Slår upp den mot Medina Perez. Medina Perez lyckas inte hålla den i spel. Smarason. Smarason på boll. Smarason snurrar in. Och han skjuter nu, det är 2-0. Vi är tillbaka som vanligt i Allsvenskan med 2-0. Hej hej! Arnor Smarason. För sitt tredje tror jag det är Allsvenskan. Om det inte är tredje eller fjärde. Drar sig framåt, har Kari Andersson i ryggen, vänder sig om och slår in den i bortre. Och det är hans tredje mål i Allsvenskan. Fantastiskt bra jobbat av Arnor Smarason och det är 2-0 Helsingborgs IF. Jag skulle precis slå in den för Kasumo, men det är hörna istället. Bojanic med inlägget som slås mot Chaplin, men Jeremejeff nickar ut den till inkast. So we'll restart with a throw-in. Samuel upp mot Bojanic. Bojanic vinner till Medina Perez som slår in mot Bortre, och där är Chaplin och försöker nicka in igen, men Paconate plockar bort bollen. Kasumo mot Brorsson. Brorsson tar sig igenom. Ashinjote Jönsson mot Brorsson. Brorsson slår nu vidare till Kristensen. Bauer. Men McKay är där och nickar bort den. Hamrén vann inte. Och Zubicki nickar in den i ribban in. Och det är 2-1. Till Helsingborgs IF. Pavel Zubicki. Med en kraftnick som, ja, verkligen inte går att rädda. Kraftnick in där precis i krysset i ribban. 7 mål i Allsvenskan denna säsongen för Pavel Zubicki. Han är väl Malmös target man då. Paconate väldigt snabb uppe. Och det skottet går miste. Bauer där och nickar undan. Han är ett monster i försvaret känns det som. Hampus Nilsson snabbt ute och han slår undan den.
Passningen inåt. Kazumu där blockar. Ekstrand Hamrén får iväg den och vi vinner med 2-1. Tack för att Kazumu slår undan bollen. Precis i sista minut. Jag måste bara in, för vi kommer att få repris på den, för det räknas som en räddning. Men vi bollar snabbt här. Berget bara trycker sig igenom. Får iväg passen mot Jeremejeff, men Hampus Nilsson är snabbt ute och slår undan bollen så att Jeremejeff inte får tag på den först. Han passar in den. Där inne står Brorsson snabbt. Brorsson står där inne och väntar på förpassningen. Kazumu springer fram snabbt och petar till bollen lite så att han totalt missar den. Hampus Nilsson hade inte haft en chans på den. Och sen kan vi bara få undan den snabbt där. Och vi lyckas hålla 2-1 ledning mot Malmö. Rent av fantastiskt. Supporterna som reser från Helsingborg ända ner hit för att titta på oss har fått se en till vinst mot Malmö FF. Hampus Nilsson lyckades göra den sista absolut viktigaste tillsammans med Kazumu. Och vi har nu tagit ytterligare 3 poäng i Allsvenskan och ligger fortfarande i toppen. Ska träningarna utföras här? Linde är 71 nu, så att jag ska slänga på träning på Rosé. Och jag fortsätter med hans dribblingsträning. Jag sa att jag skulle träna Chaplin också. Men jag är inte riktigt säker på vilken träning jag skulle vilja ta bort. Jag har ju sagt att jag vill ha upp Dagerstål till 70 när jag tar bort han. Malolo är ju snart 69. Han blir antagligen 69 efter denna träningen. Svanberg tränar just nu på att skita. Jag vet inte riktigt varför. Jag trodde var för att jag tyckte hans avslut var lite dåliga. Men han har satt jävligt fina mål när han har spelat. Så jag pausar Svanbergs träning lite kanske. Och tränar Chaplin istället. Och jag funderar på om jag ska träna Chaplin i passningsspel eller i dribbling. För att, alltså när jag försökte dribbla med honom så gick det inte så vars bra ju. Så jag tror vi drar igång med dribblingsträning på Chaplin också. Så att både Chaplin och Rosé är nya för träningar denna veckan. Malolo ska fortsätta med sin träning, han blir alldeles strax 69. Ishak är på väg upp mot sitt 69 också och Dagerstål är på väg upp mot 70. Malolo, 69 rate blev han. Rosé misslyckades totalt med sin träning och fick F. Spelar tillbaka från skada. Fredrik Hellstrup. Fredrik Hellstrup kan gå upp och sätta sig på bänken istället. Extran har en. Hellstrup är fortfarande skadad så han kommer att starta på bänken inför nästa match. Han kommer att få kliva på antagligen och spela sista delen. Langren ska inte vara, eller jo, det är VD som ska ut också. Vi vill starta Bojanic egentligen. Bojanic är lite tröttare än de andra i laget tillsammans med Chaplin. De båda är på högerkanten, det är kanske inte det absolut bästa, men det är så jag tänker starta nästa match. Langren spelar sin antagligen sista match som lagkapten, för att sen när Hellstrup kliver på plan igen så ska jag ge han kaptensbinden. Då ska Dagerstål flyttas över på vänsterkanten och Hellstrup ska spela höger mittback. Adam Eriksson är förhoppningsvis också snart tillbaka för spel, kanske till och med till nästa match. Jag har även bara gjort bytet att Tim Papagiannopoulos på mittback nu i B-laget också och Ljung är tillbaka på vänsterback. Då jag hoppas att VD som ska, eller Eriksson som skadade samtidigt som Hellstrup kommer tillbaka väldigt snart och kan spela A-lagsfotboll igen och även klima sin träning på vänsterbacksposition. Hur som helst så är det match mot Djurgårdens IF i finalen i Svenska Cupen. Nu är det återigen matchdags mot Djurgårdens IF. Det är Svenska Cupen-finalen på Forest Park Stadium, vilket jag skulle anta är typ Friends Arena eller någonting. Eller ska likna det i alla fall på så sätt att det är typ Sveriges största arena denna gång. Vi ska spela match. Djurgården tog vidare med 3-2 mot AIK. Vi tog vidare med 2-0 mot IFK Norrköping. Spelaren i fokus är Daniel Bantzen som gjort 3 mål i de 3 senaste matcherna. Borde inte någon av våra spelare vara i fokus också? Jag menar, vi har gjort hur många mål som helst. Men de senaste 3 matcherna har vi gjort totalt, ja, 4 mål ändå. Vår startelva är ju A-laget.
Langren, Linde, Robertsson, Papadopoulos, Ljung, Malolo, Bojanic, Svanberg, Chaplin, Ishak och Aka. Possibly Ljungs sista match på vänsterback i A-laget innan Adam Eriksson är tillbaka på pris. Det har ändå gått bra för oss utan Adam Eriksson och Hellström på försvaret. Men jag hoppas på att både Hussein snart vara tillbaka och att vi ska fortsätta ännu starkare. Isaksson, Björkström, Hansson, Cissei, Tjeck är fem start för Djurgården. Mittfält är Mrabati, Karlström, Fazetas, Depp Ernsten. Och anfallet är Otto och Eriksson. Jag tror han heter Otto, eller så är det Otto. Det är Otto. Det är strunt samma. Vi kör på med match mot Djurgården och IF. Mahatma, Chaplin måste dra sig ner på vänster eller högerkanten lite oftare. In med den. Och 1-0 till Helsingborgs IF. Fantastiskt inlägg från Chaplin och Ishak som nickar in den. Malolo direkt dit fyra tillsammans med resterande av laget. Fantastiskt fint inlägg. Jag var lite rädd att de skulle rensa under den, men han fick iväg den och Ishak får pannan på den. Isaksson har inte en chans att rädda den. Kraften i den nicken, fantastiskt bra. Ishak har gjort 3 mål i svenska cupen och vi kör på med matchen. 1-0 efter 6 minuter. Akam fortsätter löpa, slår in den och den går lite för högt. Mahatma, Ljung missar den. Linde, och det är 1-1. Mahatma fortsätter förbi Ljung och lägger in den rätt nätt runt Linde. 1-1 efter 24 minuter. Akam, du måste börja löpa uppåt på kanten och snabbare. Och där är Svanberg på skottet och Isaksson räddar. Malolo igenom. Malolo går fel och det är frispark. Gult kort på Marcus Hansson. Chaplin slår in den, men där finns ingen som tar emot. Han plockar upp nästa boll också. Och Akan försöker köra halvcykelspark på den, men det gick inte fram. 1-1 efter första halvlek. In mot den och Ishak är där. Bojanic, och Bojanic petar in den för 2-1. Han lyckas få in den. Han får in ett av de viktigaste målen i matchen. Och han ska klart ut och fira framför sin egen klack nu. Väldigt viktigt mål. Ett av de viktigare målen i matchen. Ishak nickar med ribban och Bojanic. Jag trodde inte jag skulle kunna få in den, men han trycker ner den på Isaks namn. Och den går in. Fantastiskt bra jobbat och det är 2-1 återigen. Fuaha, Linde. För svagt utkast egentligen nästan. Good through pass. Cross coming in now. Linde snabbt ute. No challenge by the goalkeeper. Jag har gult kort på dag, så jag måste sätta nog. Petter ute för inkast. Men nej. Oh my god, den går in. Jag tappade det helt och hållet. Jag trodde han skulle slå inlägget, så jag försökte slänga mig, men så blev det fel spelare också. Och sen passningen, och den smiter precis in bakom. 2-2 i 87:e minuten. Lagen står där och rensar. Det är 2-2, det blir förlängning. Efter Chaplins fantastiska inlägg som Ishak nickar in kraft in. Med mycket, mycket mer.
så ska vi gå vidare till förlängning. Ja, tur att vi hade byten och smarras som med Medina Perez på plan. Extra time begins. Och de skjuter, men den går utanför. Eriksson missar helt och hållet. Linde. Och det är första halvlek på förlängningskartorna. Vi kan inte göra fler byten. Förlåt. Bara Jesper till lite lag. Langren på boll. Hoppade ju något plus uppen, men ingen är där. Dagens strål. Åh, Karlström sätter nästan dit 3-2 för Djurgården. Linde är uppe på iväg. Marasson ner mot Rosé. Rosé har inte bollen. Det är 2-2. Det är 2-2. Det är straffar. Det är fucking straffar. Okej, okay. Får jag välja straffskyttar? Får jag. Okej, okay. Smarra som börjar definitivt från 68 straffar. Med dina Perez 66 straffar. Shit, vad låga straffskyttar har. Linde tar bara för the bands. Före Langren. Ishak tar sista straffen. Fiorina. Okej, okay, de har inte särskilt bra straffskyttar heller. Vi kör på. Arnors man som är första straffen. Och jag får pil, vad schysst. Jag missar första straffen. Varför har pil och så missar jag straffen? Han missar också straffen. Du missar också straffen. Två straffar, jag missar två straffar. Jag måste rädda denna. Han har en stolpen in. Jag tror du skulle kunna ha stolpen ut i alla fall. Och Isak som räddar. Det står 1-0 till dem i straffar. Och jag räddar honom upp i ribban. Isak som mot Linde. Linde sätter dit första straffen. Efter tre missade straffar. Sätter vi dit den första. Hur går det? Går rätt igenom armarna på oss. Han trycker dit den. Ishak trycker dit den. Fast nu måste jag rädda sista straffen. Jag måste rädda denna. Ja! Jag räddar den! Nu ska Langren trycka dit den bara. Den går in! Den går rätt in! Och han drar dit den i det taget. Nu är det Malolo. Malolo trycker upp den i krysset. Iskallt. Och han missar. Fantastiskt. Med två räddade av Linde så vinner vi straffförlängningen mot Djurgården och CF. Och därav tar vi titeln. Vi tar Svenska Cupen titeln för andra året i rad. Alltså, så härligt. Viktigt. Jag hade räddat det och det hade gått på mål i alla fall. Det som är det viktiga. Men nu har vi tagit titeln igen. 4-3 i straffar för Helsingborgs IF mot Djurgårdens IF. Vi tog 1-0 ledning, de tog 1-1. Vi tog 2-1 ledning, de tog 2-2.
Och sen höll de på att sätta 3-2 i slutminuterna av sista delen på förlängningen. Åh herregud. Shit alltså. Wonderful scenes of joy here. And no wonder they're milking the moment. Want to make absolutely the most of this. Svenska cupen. Ytterligare en vinst för Helsingborgs IF. Malolo, Ljung och sist men inte minst Langren, lagkapten i A-laget tills vidare, med ytterligare en pokal i troféskåpet. Det är bra jobbat av killarna. Och med detta så vill jag avsluta avsnittet. Vi har vunnit en titel, och jag tackar så mycket för att ni har tittat på ytterligare ett avsnitt av Helsingborgs IF-karriär. Jag hoppas att ni fortsätter titta på den, och så ses vi igen i nästa avsnitt av Vad jag gör. Och med det sagt, med Vad jag gör, så ska ni få se vad jag menar med Vad jag gör. Ni har precis sett mig vinna Svenska Cupen-titeln för andra året i rad, tror jag. Eller nej, jag vann den inte för väl. Eller gjorde jag väl? Eller? Nej vänta, det gjorde jag inte. Ja, strunt samma, förlåt. Jag vann titeln i alla fall. Sen ska cupen titeln i vår. Det vi ska göra nu är att jag ska ställa frågan till er bara. Jag har fått en kommentar på, jag tror det var en av mina streams, om jag kunde göra en My Player-serie. Och jag undrar om det är någonting ni skulle vara intresserad av. Jag gör gärna en My Player, men i så fall behöver jag veta vilken position jag ska spela på och vilket lag jag ska starta i. Vill ni att jag ska ha en straw poll om detta, så skriver det i kommentarerna, så kommer jag lägga ut en straw poll i kommentarerna på detta avsnittet. Så kommer ni kommer få rösta vad ni vill att jag både ska spela och vad jag ska vilken position jag ska spela på. Så att jag tackar för mig nu, för att ni tog tid att lyssna på detta lilla delen i slutet också. Så ses vi igen i nästa avsnitt av, som sagt, Vad jag gör. Ha det så länge. Hej då.